Hej, välkommen tillbaka till min kanal. Eller vår kanal är det egentligen min och Kaspers. Det är tisdagen den 17 september. Klockan är 11.17. Jag sitter här i soffan med varm kopp kaffe. Det är i princip storm ute. Tiden blev 23 meter per sekund. Heter det så? Så heter det kanske. I alla fall, det var inte det jag ville prata om idag. Idag vill jag prata om att hösten är på ingång och jag är en sån person som blir väldigt deprimerad och nedstämd under vinterhalvåret. Och jag tycker det är riktigt, riktigt jobbigt. Och jag vet att en del av mina följare också lider av det här, om man nu får uttrycka sig så. Jag lever ju med daglig ångest och jag kan ju säga att ångesten blir ju verkligen inte lättare under vinterhalvåret. Så idag på Instagram la jag upp en bild, en liten peppningstext kan man väl säga, till alla oss som inte mår så bra. Alltså jag vill försöka få oss alla att tänka lite mer positivt. Och jennifermarie.se heter jag på Instagram, så du kan gå in och kolla. Jag kommer länka här nere också så att du hittar lätt. Jag har tänkt rätt så mycket på det här med psykisk ohälsa sedan igår när jag såg Mandys video. Sandy och Mandy heter de här på YouTube, eller Mandy och Sandy, jag kommer aldrig ihåg ordningen, men jag har följt dem länge och där pratade Mandy om hur hon mår just nu, eller hur de mår just nu, och det fick mig att vakna upp att vi är ju rätt många som inte mår så bra. Och jag tycker att vi ska försöka peppa varandra och försöka göra varandra starkare. Så gott det går såklart. Absolut, vi alla funkar olika, så är det. Men försöka på något sätt att få varandra att bli starkare, stötta varandra. Det kan vara en positiv mening. Du kan säga kanske till en som du vet mår bra eller inte mår bra. Eller som du inte vet, rättare sagt, menar jag. Förlåt, jag babblar lite för mycket. Vad du är fin idag. Ha en fin dag. Du kan fråga någon, hur mår du? Jag kan säga att det hjälper jättemycket. Det är inte alltid folk vill svara på hur man mår, men jag kan säga av egen erfarenhet, bara få den där frågan. Det får mig verkligen och wow, någon bryr sig. Jag är inte själv. För det är det värsta jag har varit med om, det är att jag aldrig känt mig så ensam som jag gör just nu. Jag är inte ensam, absolut inte. Men med tanke på mitt mående så känner jag mig ensam. Det känns precis som att det är bara jag som mår så här. Det är bara jag som har min ångest. Det är bara jag som gråter mig till sömns. Det är bara jag som har en miljon tankar i huvudet varje dag. Men det vet jag innerst inne att så är det ju inte. Jag är inte ensam. Men jag känner mig väldigt, väldigt ensam. Jag har skapat en hashtag på Instagram som heter JMT-pepp. Handlar både om min psykiska ohälsa och min viktresa. Nu under hösten och vintern så ska jag försöka peppa mig själv något så enormt till positivt tänkande. Och då tänkte jag att jag ska använda den hashtaggen också. Jag kan skriva den här nere i beskrivningen. Samt som jag sa innan, min Instagram också. Jag vill bara att vi ska liksom hjälpa varandra. För oftast får vi tyvärr inte den hjälp vi behöver av läkarna. Jag får inte den hjälp jag behöver. Det är därför ofta jag stänger in mig själv. För jag klarar inte det. Jag vet inte vad jag ska göra för att hjälpa mig själv i vissa lägen. Så därför tycker jag det är viktigt att vi försöker hjälpa varandra så gott vi kan. Ja, jag tänkte inte att detta skulle bli en jättelång video. Utan mer lite så som en peppning. Nu hjälper vi varandra. Visa att du finns där. Det behöver inte vara att du liksom, prata med mig. Utan det kan vara som jag sa, du frågar hur mår du? Du säger jag kanske till en kollega, vad fin du är idag. Du vet inte hur den kollegan mår. Tänk så, mår den kollegan jättedåligt och du säger just det, kanske får den, wow, hon ser mig, han ser mig. Det kan göra så otroligt mycket. Så jag tycker att vi alla ska ta och göra någonting positivt varje dag. Och sen så tänka på det dagen efter. Igår gjorde jag detta, eller igår var jag med om detta, det gjorde mig så glad. Jag gjorde detta igår, jag sa detta igår, det gjorde mig så glad för jag såg personen tänkte. Ska vi köra på det? Jag tycker vi provar veckan ut i alla fall. Som sagt, JMT-pepp som står för Jennifer Marie Therese.
som är mitt namn. Håll gärna koll på den hashtaggen på Instagram. För att jag tycker verkligen vi behöver stötta varandra och hjälpa varandra. Så det var allt jag ville säga idag. Eller allt och allt. Det är rätt så mycket, tycker jag. Det är rätt så stort för mig att dela med mig. Genom att prata. För jag brukar bara skriva. Det har alltid varit min stora passion. Både positiva och negativa saker. Men nu kör vi, vet ni. JNT Pep Instagram. Så får du ha en helt fantastisk tisdag.